Jag vill verkligen hälsa dig varmt välkommen till en helt ny och väldigt spännande konferens som vi gör här på Livets Ord. Den heter Bygga kyrka och den kommer att vara den 1-4 maj 2014. Livets Ord är inte en one man show, det är ett stort team som arbetar varenda dag inom olika områden. Och med Bygga kyrka vill vi ta all den kunskap och erfarenhet som vi har samlat på oss och ge den vidare till dig och hela ert församlingsteam. Frågan är egentligen om så mycket har hänt på en och samma helg någon gång. Konferensen kommer att innehålla hela 88 olika koncentrerade och inspirerande seminarier på mängder av olika ämnen som har med konkret församlingsbyggande att göra. Samt församlingsfokuserade kvällsmöten med bland annat Joakim Lundqvist. Du och det övriga i ditt församlingsteam syr själva ihop den seminariesammansättning som passar just er bäst. På så vis blir inte Bygga kyrka en konferens, utan er konferens. Priset för Bygga kyrka är 395 kronor och i det priset ingår alla 88 seminarier. Möjligheten att nätverka med både föreläsarna och övriga deltagare och många andra trevliga överraskningar. Konferensen har ett begränsat antal platser, så skynda dig att boka biljetter på byggakyrka.livetsord.se. Där hittar du all praktisk information du kan tänkas behöva och dessutom en skön papperskyrka som du kan bygga ihop och instagramma för att vinna biljetter. Så varmt välkommen hit till Livets Ord den 1-4 maj på Bygga kyrka-konferensen. Jag ser så mycket fram emot, inte minst att bara träffa er allihopa som utöver Sverige och Skandinavien gör samma sak som vi gör här. Nämligen att på olika sätt, i olika församlingar och i olika samfund, bygga kyrka för Jesus. Välkommen! Jag ser fram emot att träffa dig.